Ось. Kolla han där åt alla. Nej, jag är inte alls bilapolis och kommer med värsta bussen. Tjena, fin. Kör vi här också. Starta supan. Vad får du göra? Sluta böja. Vänta över, fixa ögonen för mig. Ta det lugnt, din jävla idiot. Det är 600 spänn i böter. Det står ju granis på landskringen. Det står ju... Jag vet inte hur man det. Han måste bestämma sig. Filmar ni grisarna så du kan skicka in ett FFP. Så jag så här behandlar de oss. Då ska jag...